Där jag failar min Smiley Boys klipp med. Failar? Du skrev samma två gånger. Ja, jag ville dra liten D Smiley. Och så failar du två gånger. Nej, det är inte okej alltså. Du är ingen rutinerad D Smiley. Det är sådana bra eller? Hatar inte ni när det är svettigt så att det rinner ner genom armhålorna? Och så bara känner man hur det rinner för kroppen. Nej, men jag brukar inte bli så svettig. Nej, jävla. The fuck? Jävla nej, alltså, det händer inte mig. Jag bara sa att jag hatar om det händer. Alltså. Du bara undrar om det händer oss. Jag undrar om det händer liksom. Hade det hänt er så kanske det hade hänt mig också. Men det hände inte mig alltså. Alltså, vad i hela helvete gör jag? Jag vet inte, tror du det? Jag one-shotar alla alltså. Kan lugna. Okej killar, ska vi vara klockan ja, jag sparar i dem. Vi måste ha en liten såhär haddelespån. Jag känner att det är en film som ska snacka lite riktigt svenska. Jag måste gå och missa lite skotten till jag cruiser mig själv. Skriv kill. Ja, de vill spawn är clear, spawn clear. Snabbt. Okej, Tim, snabbt. Okej, grabbar, nu är det dags att dra en match här mot Astralis, danskjävlarna. Ja. Ja, de ska vi vinna över, tycker jag då. Kan vi få ett 2-3 proppa eller? Ja, 2-3. 1-2-3. Proppa. Så ja. Det är bra skit. Learning. Eller? Fredrik kör ju på nya bugg. Jag klipp och Tim tar fokus av gula. Ja. Gula. Ja, två sajt. En sajt. Jättelåg. Low gap. Danger. Nice. En till. Tre dörrar. Alla dörrar. Smoka russes. Ja, det har vi. En till mitt russes. Smoka höger. Håll dig höger lite. Mm. Vi kan bolla ta kan fake plant också. De kommer nog ner i det. Svante, Jonas. Nej det? Det borde. Jag kommer planta default bara. Båda. Ryggen. En rygg, man. Död rygg. Nice! Jättebra. Vi kan, jag tycker vi kör mot A. Flashar B, jag har skitbra spawn här. Kör tre mot, okej. Okay. Tim, hjälp han B, sen går A efter. Släng ut av, så. Flashar du svårt. Flashar, ja. Jag kan till. Nice. Bra, vi kan chilla. Vänta, vi har till. Nice! Vi chillar då, chilla, skit av. Du primar kan vara där. Till. Nice! Domarna, då kör B det. Kör domarna B. Let's go, nej, Nico, sluta headbanga, vad fan gör, nej. De kommer inte vilja gå B, jag är en peni jag skjutit där. Om de är smarta så vill de inte ha något med mig att göra. Jag borde ändå inte, ge dem ingen chans att vinna. Men jag spelar B, slash mitten. Jag pickar, pusha B. Inside. Nice. Oh nice Nico. Vad fan? Ja, jag satt på reden. Åh nej, jag har alla ekraxen Simon. Och de är svarta, vill de inte gå och be. En där. Jag vet inte om han såg mig. Han såg det eller? Tror det, Mastercard. Ja. En dinkad. Bomben ligger uppe. Akta att en grillar. Kom B. Nice! Nej! Bra! Jävla kung Nico! Fan vad bra du är. Bra gamblestöker. Ja, jag kan se att jag höll ju droppen på kobbel alltså. På IM, jag kallar det MLG Columbus alltså. Det var tidigare alltså. Ja jävla. Ja det var fan tidigare alltså. Lugnt om att köra AUG eller? Ja, det är lugnt om jag bänkar Nico och spelar istället alltså. Helt okej, coach of the year. Trött på den här fuckheaden alltså. Kommer Torin där. He's so good, he's so much. Jag säger så för dig, jag är trött på den här fuckheaden alltså. Gå och joina CT, dra ace direkt. Jag sa ju att jag var bättre. Lur, jag bara, jag orkar bara inte spela. Trött på den här fuckheaden alltså. Freak nation. Ja, det var lite freak nation faktiskt. Problemet nu är att vi tar inte info nere utan vi dör i committade dueller så Nico hinner inte rota. Men om vi spelar mer för info i Secret framöver så kan Nico rota ner och då har vi två stycken som håller nere. För ja. Vi ska alltid vara två stycken till slut. Det är enda problemet. Kan inte någon gå ramp istället för mig? Jag går och gör den. Så någon ska vara snabb. Jag kommer stå anti-OG. Smaka ut det då.
Jag står nya lådan. Jag är min. Jag lägger Oge. Vad är det? Ja. Ja, jag håller peak, jag håller peak. Kan flasha ut min. Jag lägger Oge, jag gömde. Jag var inte, jag var inte. De är terade. Målar nya. Failade Oge. De failar målen. Ja, de är terade. Chilla. Du håller Simo. Ja, jag håller. En av min, min tack. Smoka min. Han där, förbi. Secret. Jag har ingen nere dock, ingen nere. En garage, in i garage. Gick han. Okej. Jag lägger in. Smoka nya. Vi pushar Fredde. Ja, jag tar han. Wide up på garage. Min du. En garage. Garagen. Jag håller höger sida. Du garage. Sista lobby. Ljud. Lobby sista. Han är kvar. Bra. Nice. Jag blockar Oge smoken nu. Jag ska fortsätta med det. Två långt minst. Ja, vi går gömt site B. Två är det långa. Vad är en lobby? Fönster, fönster. Vad är en lobby? Vet du. Det var en lobby innan. Mål att ta var ramp från fönster B. Smokar högersidan. De målar ramp. De borde inte vara ramp, Tim. Okay. AV håller nere. Rigg. Ute fönster. Ute fönster. AV långa def. Färre än. Långa. Tysa. Fönster är det långa, tror jag. Är det lobbyspelare? Han var lobby för lite längst. Kom. Nej! Snyggt, Tim. Tim, alltså. Hur många eventuellt jag har sett? Okej, snyggt. Vi kör en liten timeout. Ska jag bara rotta ner istället? Ja, rotta ner. De kan vara nere från ramp. Kan vara nere från ramp. Kan en, de är en M4. Ingen har ett fönster, va? Nej. Bara en M4. Kan en, vi gå till en secret. Gick han ner? Ljud. Ja, han gick ner. En till. En till secret. Device. Device secret. En ramp. Han är nere lång. Fönstret är inte sönder. Jo, han har visst. Bra, Jonas. En ramp, en ramp. Device. Magisk. Ramp. Sista ramp. Ramp då. Steppar det. Han håller ner. Jag låter dör. Jag håller under sig. Nice. Jag Jonas. Jag hörde inte. Det är lugnt, jag hörde. Det är jättebra. Flow, nice. Det är alltså, ni är ju kungar på. Alltså, det, jobb, det som är så skönt med Fredde och Jonas Pa är att de får minst 5 pers. Mm, det är fan sant. Och då vinner man i CS, för de är 5. Mm, Tim brukar få 6, har jag hört. Det är ju, men han är ju helt störd. Måla close. De smockar, jag skiter dem. Jag vet. En till second mate. Kan vi nejda close? De har köpt. Ja. En nejda. Lägger också. Ja. Drar. Jag kan ta mark långa nu. Jag har peep mitt. Vänta. Smock. Jag kör lång, jag kör lång. Mm. Vi kör två långt tycker jag. Det är 3 banan, jag kommer smoka topparna bara. Jag kan ta in sight istället för att flasha sen, om du kan. Mm. Eller kör. Inne, jag köper inte. Poppa B, poppa jag B. Rotar. Jag rotar, jag rotar. Jag rotar. De har inte kört på. Jag rotar. De måste vara sight nu. Jag tror de vill in alltså. Åka nu. Inte inne. Jag tack. Fick hitta då. Inne, inne. Kan vara inne i smoken. Inne två. Nice. Jag rottar, jag rottar. Nice. Jag är helt vit. De har sight. Jag har en flash. Du träffar. Kan du bussa mig igen, Fredde? Ja. Vart plantar de? Se till. Plantar som vanligt. Jag plantar default. Det boostar. En på första. Nice. Första, sista. Banan. Nice. Bra. Nice. Boys. Bra killar. Ja, nice hold på B. Alltså. Det är mycket mer att de vill poppa an här och så. Smoke long. Jag ska lite aggro B. Sköt runt, Sion. Ett till, jag rottar. Jag kommer flasha pool om 5 sek. Nice, Nico. Nice, Nico. Nice, alltså Nico. Nico nice. Så helt öppet pool och bara slaktar dem. Jävla B-gud alltså. Nice, snyggt, nice runda. Nice, Nico. Så där är key alltså.